tal saknas i den här talföljden och jag ser här minus 4 till 1. Så här har jag en ökning med 5. Och från 1 till 6 så har jag en ökning med 5. Och då borde det vara en ökning här med 5 och där med 5. Så då ser vi 6 adderat med 5. Det blir 11. Och 11 plus 5 det är 16. Så det verkar stämma att talet 11 ska vara istället för frågetecknet. Så svar... Talet som saknas är elva.